Jag vet, prefire är sängen. I alla fall. Krona, baby! Ta min prilla. Fint! Jag får inte ta en iceberg, jag har hört att jag ska kunna snacka grejer. Jag vet inte om jag kan ta för. Jag kan stå till mig! Kör! Planta! Okej, han är 73! Oh my god! Skämta! Två stöds! Anton, du är ute på sajt! Hjälp mig! Och du, dink! Oj. Sista djungeln, sista var djungeln. Åh, nej, stöds. Ah, nu går vi B. Nu går vi B, okej. Det är ju det jag går. Jag kan sjunga lite. Åh, det var det. Ja, jag är Danna. Fan, Moskos bok. Ja, man är död ju. Jag går bakom. Alltså, det var nära ändå. Anton. Ja. Vad gör vi? Ni får bestämma. Nej, fan. Ja. Klart. Helvete. Nej. Men det är jag som har grejt. Två sek. Ja, det är fint. Skämtar jag? Två sekunder. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Vi blir dubbla granater. Ekonomik nu, det blir nog bra. Ja, men alltså. Bakom dig, grön. Ja, det är jag. Det är ju långt. Nej, minus. Va? Hon dinkar man till? Nej, men när han springer och dinkar man, det där är bara sjukt. Du är sämst i laget. Vem är sämst, sa du? Du. Nej, du är ett kill, ja. Vad snackar du? Jag är toppdragon. Åh, en slog. Åh, shit. Ja, jag kommer att pusha dig. Oh my god, du säljer mig. Vad i helvete? Skämta med mig! Iceberg, 80 milligram. Ta en sån och nu jävlar kommer vi spela. Vi sa det själv ju inte, det kommer att råkas. Snows before house. Du sitter jättefint. Fan, det där kunde gå till helvete, det där skit. Jag kommer skjuta dig i huvudet. Nej. Sluta din jävla, alltså du är så jävla skit. Ja, men alltså att han har pushat. Pushat mig. Jag vill inte döda dig. Släpp såhär, apart. Gör en gång. Jävla short. Han är flös med hela raket. Fuck. Kolla mitt HP, det är bara båda mot taget skit om mig. Vad gör det? Ja, men det är sånt. Catch or kick. Jag bär det. Fy fan. Shit. Var det Anton som kickade? Ja. Nej. Oh my god. Herregud. Kan jag få pusha på Pallas? Med dig, Adam. Nej, jag med Adam. Ska du sälja Adam? Ja, men bra. Du är min slash. Kinesiska affärsmän säljer sina kanoter. Ja, men det är bra. Var är du då, Klyvor? Var är du då? Det sa du att jag skulle. Nej, så dog jag också. Vi kickar Klyvor istället. Hur är det HS? Skämtar de med mig? Det här blir easy med Diggle. Kolla här nu. Oj! Den är kvästor! Vad heter det? Oj. Nej, men... Vad fan är det Knegarsson? Det är fan så fan. Men vad är det? Uppe och in. Va? Alltså han tar en HS direkt? Jag vet, han gjorde samma på mig. Ja, det är vi. Hur många tittare? Nej, det... Jag går mid. Nej, men jag säger som ärlig. Du kommer bli bannad. En topp mid. Nej, inte ju. Fan, Össe! Nu förlorar vi ju nästan, så nu får ni steppa upp. Ja. Jag måste köpa. Ja, jag måste köpa. Så det är 8-6 till dom? Det är okej. Åh, de är 3 stycken på mid! Ja, okej, okay, men backa då. Då håller jag inte. Shit! Oj, topp mid. Ah, gick han och kitchade! Fan, jag lyssnade. Han sa ju. Alltså, det var ju... Oj. Surprise, motherfucker! Oh my god! Jag inte kommer in nu! Jag blev ju mollig! Enkel vinst. Oh, den fan släkten är. Oh, jävlar. Chilla gale. Okej, nu kör. Oj!
helvete, jag är bit. Men vad gör han? Skämta lite. Oj. Oh shit. Hela veckan. Jag kan inte avlätta för. See the last this man. Can he see your receipt? Nej, jävla fitta. Helvete, vad gör han? Helvete. S.C. Lost his mind. Can I see your receipt? Blind? Da-da-da! Chicken bolognese! Lilla vann! Som har det bra om bröstet och magen. Kolla nu, ska jag säga, ska ni säga, spela som en gud, kolla här. Lilla bögar, fan. Nej. Dör han död. Nu allihopa, och allesammans, ska ni få se Janni Knegarssons teknikfinger! Oj, vad hände där? Aj, din jävel! Gudkänn! Snacka skit en gång till så kommer jag nita den jävlen alltså. Has he lost this man? Can he see or is he blind? Some man i garden. Nej, jag märar den jävlen. Vilka då? Helvete! Jag dinkade den jävlen. Fan alltså. Oj, missa igen. Oj, och där kommer han. Bakom dig. Oh, va? Va? Shit! Han måste vara toppfagan. Ja, ut med dig. Oj. Jämma rank. Ranka. Nej, vad fan? Vad får jag i mig? En ömpe mudder! Fyra med en krona. Hela veckan, jag kan inte avrätta för det. Tack för att du kollade på videon. Det kommer ännu fler senare. Jag kommer streama på Twitch och allting. Bara in och följ. Gå in i vår nya Discord. Jag kommer ha den länken i descriptionen. Och yeah, like och prenumerera.